Et là, on On peut. perd là. Ah là, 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 l'autre en bas, l'autre en bas. Ça m'a oublié de finir le loot, hein, quelqu'un peut. Replay le. Fucking Umei Wamu Shindeiru, motherfucker. Aïe. Va. Say that clear. Oh putain. Oh mais ma machine de room motherfucker. Oh herregud. Och där ska jag vara en liten kastik och bara ge ut lite så här gas och så ska vi döda folk. Då kör vi på det. Kastik, my man! Ej, fula. Nej, fula är de, fula. De är jättefula. Fula och jätteroliga. Water treatment. Eller du började köra. Wetlands, precis här kör vi. Wetlands, då kör vi. Kör vi till där. Jag vill dö, förlåt. Förlåt, ni fina öron. Nej, det var lugnt. Nej, vi kör där borta. Jag beklagar. Varför då? För att vi är coola. Okej, fader och son och någon helikandes namn. Ja, det är folk här. Jag tror det är en mirage, snubbe. No, no, not the mileage. Mibuj. Vad gick han? Tjockisen. The fat soul. Come back, boy. No, no. Nu åker vi till, nu åker vi döda folk, kom nu. Ja. Ja men, gemütligt förträffligt. Det är ju uppenbart, de är ju uppe på antennen. De är vid honom, ja. Här uppe var det någon. Döden, de dog. Nu är det tydligen fler då, ja. Jag hylar lite här. Det var tydligen bara en kill, det var ju ganska tråkigt. Jag med. Det är zon, kanske är det fort som 17 nu. Vi är coola. Går vi upp till klyftan. Vilken jävla tjockig. Ja. Glöm aldrig det, grabben. Vänta, ska vi till höger eller vänster? Vänster, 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 vänster. Glöm inte det. Nej, kila på livet, grabben. Kör du. Men kom då. Så kommer dö. Ja. Det är ju jättetrevligt. Du behöver heavy ammo. Jätteheavy ammo, jättemycket. Jätteheavy. Det är vad du är. Han är jätteheavy, grabben. Då såg du det. Hur är du det, va? Ja, jätteläskigt och sånt då, va? Jätteläskigt och sånt då, va? Ska vi in hit då, då? I huset då, då? Ja, ja, ja. Det är lutat då, då. Heavy ammo då, då. Jättemycket mer heavy ammo då, då. Den där behöver inte jag då, då. Jag tror inte det då, då. Ja, men då förstår jag det. Tackar då, då. Ja, så. Vad är lugnt, grabben? Dora, förstår du det, Dora? Jag är Kalle Morius, är jag. Jo, typ samma dialekt som honom. Det var jävligt bra, tycker jag. Nej. Ja, förlåt då. Ja. Det har bara varit rolig, grabben. Vad får jag med? Det var Kalle, här fick du lite hävdiga. Med street, då? Inte så mycket. En kort tid. Ja, vi lade en kort med street, grabben. En viss alternator och disruptor rounds. Kanske jag tar nästan om inte han tar det. Jag behövde dock ta en R99 och göra damage med den så jag tar den. Du är en skirbalta. Där var folk. Vi tar dem enkelt, förstår du, grabben? Vi tar dem enkelt. Kasta nu på honom. Oh, genius move. Genius move, Tim. Ska vi bara köra nu? Jag skadar honom, han har stigit ut den. Aha. Jag har knockat honom.
tog tydligen skada där då. Nu är det folk på honom. Limna lite till. Två dog. Nu kill i du, ja men. Så trevligt. Sniper scope. Jag är rädd. Varför är det detta mitt barn? Jag har ingen leksak. Åh oh, nej. Jag tror jag är gravid. Good luck with that. Nu var det dropp här igen. Var det han kanske? Det var det. Folk bakom oss, bakom oss. Ja, folket i folket. Folket är ju här. Halleluja och sånt. Precis vid dig. Kom nu, kom nu. Jag kom. Han gick hit. Han var här. Jag har min ultrep. Jag tror han är typ där uppe. Typ där som de skjuter mot oss. Lägg den bara bort där då, så vi typ ritar iväg härifrån typ. Ja, det gör vi. Kastar upp honom lite sköld. De raceade iväg. Ska vi typ gå dit och komma över dem? Jo, kom. Ni bara gick dit, ja. Hostile right here, okej. Okay. Ska man kasta ult där borta? Nej! Men jag tänker jag vill då. Folk... Vi kan gitta dem också. Vänta, ska vi ta bananer och typ landa där uppe? Ja, det var det jag tänkte. Nej, det är de inte, de är där. Jag ser dem, jag ser dem. Vi går dit upp då. Eller typ dit. Man kan inte landa där. Nils, hjälp! Hjälp. Här kan man stå. Folk inte landa här uppe. Ja, där var det. Där. Vi kan kasta min ult mot dem. De är precis vid dig där, Timmy. Ja, de är döda. Jag fortsätter ut då. Där sist något där. Nej, nej. Du tar inte min kill, grabben. Ser du bara på honom? Här är Tim. Vad är det här? Där är statu. Där bakom dig, bakom dig. Jag måste gilla. Okej. Fuck, det är en här. En lifeline här. Hon är precis här. Till höger hon är. Okej, nice. Hon är nere och hon står och healar. Okej, hon blir knockad. Där borta, nej han är knockad. De dog, fantastiskt. Kom till mig nu, fort som fan och vässa. Nu är det ett till dag bara. Okej, skit i att luta. Vi är fan klara här. Skit hårt. Är de ovanför? Jag vet inte var de är. Vi borde gå upp här, så att vi är på high ground. Ja, oh, fuck, jag är för nere. Jag sa då, de har ju två ballonger. Och de in i kiken, eller? Där, på taket. Okej, vi måste springa in i kiken. Han pushar. Det är en som är skitlåg i alla fall. Det är en, de är uppe på taket, det är min kyla nu. Han är där uppe över det. Han är uppe på taket. Jag hör en pathfinder, de är här nere. De springer upp.
Du har detta Nils. Titta höger. Bakom dig. Det var hon kvar, bara hon kvar. Jadå! Det är lätt alltså, det är ju lätt. När man är bäst. Första matchen. Och vi bara matchar på. Det är lätt när man är bäst, som sagt. Hur många kills fick vi? Det här var en svinbra match. Det var det. Jag tror vi fick 8. Vad fan gjorde han den där sista killen? Han hade läcker att döda mig. Jävlar, 15. Easy.